Hallå allesammans och välkomna tillbaka till Let's Play om C2. Jag har precis kört upp med Habibi Asatfake här till Hungerborg Notkette. Och vi ska bara byta så att det står Supringa Kongress istället. Nu ska vi se. Bote 02. Supringa Kongress. Så! Och så ställer vi framtiden 4 minuter. Lite mindre än 4 minuter, typ 3 minuter och 20 sekunder. 3 minuter 40 sekunder. Blablabla. Och så kör vi bara fram och hämtar de här lite snabbt. Så. Här var det i alla fall fler som ville på än vid, nere vid kongress. Beep, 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 beep. Så. Nu kör vi. Oj. Här är det brant alltså. Så. Ah, måste ge backdörr. Ah, ja, det gör inget. Så. Alltså man ser ju inte den där pilen. Alltså pilen är så högt upp. Den är, det, vad gör den där uppe liksom? Den, hur ska man ser den pyttelite där. Hur ska man se den? Den borde ju sitta typ där. Så. ABB kongress. Wow. Så. Så då bär det neråt. Kan vi nästan rulla ner här bara? Vi passerar nu Hungerborg Terrassensiedlung. Och här kommer en mötande buss. Hallå. Vi bromsar in lite. Så. Ska jag vara där? 30. Ja, den här får man 15 minuter längre. Men det är nog för att man kör där via den, vad heter den nu? Ritgasse och smältsegasse. Det är ju lite längre att köra där, för att då kör man ju typ liksom runt. Om man kör vid den andra, den jättesmala där, då kör man ju typ rätt upp. Fast det, visst. Visst, det är en liten omväg, men det tar inte 5 minuter. Eller omväg, det är den vägen man kan köra. Det är enkelriktat på den andra. Men det tar inte 5 minuter extra. Men visst, det är väl bra om man får tid. Jag ska inte klaga på det. Nu måste jag nysa snart, känner jag. Oj! Varning för stenras och rådjur. Oj, oj, oj. Kör! Nej, det går bra. Så. Ding! Nu var del 51 klar i Movie Maker, hörde jag. Men den kan jag inte lägga upp nu, för att nu håller jag på att köra del 53. Nu blir det genast mer smooth. Ja, nu är vi uppe i 60 fps. 62. Oj, där hoppade det lite. Ja.
Så farligt är det väl inte. De bara, nu nästa gång åker vi bilen istället. Måste låta så himla tråkig också. På nästa smal fall vi vidare auto. Det här är ju nästan rolling down the hill, fast det lutar så mycket, alltså det går neråt så mycket så att man måste liksom ha i bromsen, annars skulle jag ju rulla ner i 100 km i timmen. Det skulle inte gått, då skulle jag fått alldeles för mycket klagelser av passagerarna. Och det skulle väl inte varit så kul. Om man kollar i sitt sånt här profil så står det så här hur de ratar ens driving från så här 0 till 100%. Det kan stå så här 100% och då tycker de att man är jättebra. Men så här, om man har haft 100% så här och man får en tillsägelse, då kan den hoppa ner på 90% direkt. Så det gäller att vara liksom försiktig. Och sen om man typ krockar med typ en bil och så vill alla gå av, då går man ner på noll direkt. Alltså direkt verkligen. Oj. Så därför vill man ju helst undvika passagerartillsägelser från när man kör för dåligt. Hur ska man göra då? Ja, men kör inte dåligt. Det är liksom så enkelt är det. Logic liksom. Nu har jag liksom 10 minuter. Och det var det jag hade från början. Nu kör jag lite för mycket rally. But crazy driver! Nej. No. Men, ja, jag heter, vad han nu heter, jag är även känd som bussturken och det är jättekul att köra buss. Man ska köra lugnt, mjukt, kör förbi, tack. Nej, det sa han inte, det var jag som sa nu. Man ska köra lugnt, mjukt. Nu kan jag rulla nästan här. Ja, lite broms har jag nog trycker ner. I alla fall i det hörnet här. Så. Slängasse. Oj. Bromsa. Så. Mina bilar, så jag behövde inte egentligen svänga ut så mycket där, men det. Ska se. HBB-kongress. Så. Nu blev framlite. Frame-raten lite lägre. Precis som det var här. Nej, nu blev det lite högre igen, tycker jag. Vet inte. Jag ser backspegeln där. Den är lite jobbig ibland. Den så här hoppar lite. Så liksom, om man inte kollar på den så mycket så... Ja, nu... För att nu är jag inte i mitten. Och då anser den att jag inte kollar på den. Och då uppdaterar den inte. Men om jag kollar rakt fram... Sorry. Jag är nämligen pollenallergisk.
Om det nu ska vara, om det nu är så viktigt att veta. Fast jag har inte känt så mycket i år. Det var värre förra året och förra året, vet jag. Alltså, en av de främsta anledningarna till att det var värre förra året var väl för att jag hade typ en förkylning samtidigt som pollenallergin. Och det var ju inte så himla roligt. Så. Alltså de som har satt ut pilarna här tycker jag inte har tänkt så mycket. Eller de att... De tänker väl lite att man ska titta så mycket uppåt. De är ju skithögt ut så man ser dem knappast. Så här är det läskigt brant alltså. Här får man nästan ställa sig på bromsen. Minut! Står det. Nej, jag vet inte. Hoppas vi att det skulle tajma och bli grönt här. Men nope. Det är vad det står här. Centrum. Innstrasse. Hela den heter Innstrasse. Och så heter den hållplatsen långt där borta, Innstrasse. Det är lite... Sånt kan jag störa mig på. Vet jag att det finns flera busshållplatser som är så. Eller typ när hela gatan eller typ området heter så. Till exempel i Borås så är det ett område eller en stadsdel. Stadsdelområde. Ja just det, vi ska inte stanna här. Stadsdelområde sak som heter Svensgärde. Och så finns det en busshållplats där som bara heter Svensgärde. Fast hela området heter Svensgärde. Sånt kan jag störa mig på. Eller i Göteborg till exempel. Om man åker 60-bussen till Masthugget. Då heter ju hela området Masthugget. Men det är en hållplats som heter bara Masthugget. Och det stör jag mig också på. De borde döpa om den till något mer lämpligt typ som gatan. Jag vet att närmaste... Eller så här gatan den vänder på heter Augustkoppsgatan. Så det borde heta... Så det borde låta ding dong, nästa Augustkoppsgatan, ändhållplats på linjen, istället för nästa Masthugget, ändhållplats på linjen. För hela området heter Masthugget och så är det en hållplats som heter Masthugget. Det är liksom, man bara, what? Eller i alla fall ja. Så, då är vi här igen. Där är det roliga stället. Ja. Här är det massa tillkoder här. Garage för mest ung shuttlebuss, saubere luft för Innsbruck. Überwägen die Stadt i VB. Se, nu ska vi fortsätta svänga vänster där. Blinkersen kommer ju slå av ändå så det gör inget. Eller, jag menar. Där ja. Så det skulle inte... Så det var ingen idé att försöka ha kvar den. Eller ens tänka på det. Den kommer stänga av sig no matter what, om man, ja, no matter what, om man svänger åt det hållet. Ah! Jaha. När har det nu? Kör! Om alla kör samtidigt så blir det inga köer. Men det kan vara lite svårt att alla ska köra exakt samtidigt. Det kan bli lite svårt. Men att i alla fall försöka. Alltså det spelar ingen roll hur långt bak man är i kön. Bara försöka köra lite. Om alla gör det. Då kommer man få in många fler. Eller då kommer många fler hinna köra igenom övergångsstället. Eller rödljuset. Ska vi hit? Där satt ju pilen i alla fall tillräckligt
lämpligt. Och ja, det var där borta jag började förut. Ding dong. Nästa halt, Kongress Hofburg. Terminus, dieser Bus endet hier. Bitte aussteigen. The next stop is Kongress Hofburg. Please change here for line H to Schutzengelkirche, Wohnheim, sagen und alle Heiligenhöfe. Thank you for traveling with EVB. Sådär. Ja, just det. Så. Det är alla Heiligenhöfe den går till, va? Yes. Och den går till... Yes. Då sa jag rätt i alla fall. Mip, mip, mip. Nu vet jag inte om någon kollega vill ha den här bussen. Yes. Jo. Det vill de. Vad bra. Då kan väl jag spana en annan buss så länge till N7. Och sen så att vi kan spola fram till natten. Nu kan vi ta någon annan rolig här då. Vi kan ta en... Sån kanske. En som vi inte haft i alla fall. Nej, jag vill ha innan svängturen. Så. Och så är det en sån också. Det är en sån som jag hade nu med en sån ram i mitten där som pekar uppåt. Fast det här är en sån med såna rullbandssiffror också. Jaha, det finns för den kommande mappen också. Nu ska vi se, vi ska ta ett skin också. Burton Store har vi haft. Regiobuss har vi inte haft. Fast en sjövanlig buss. Eller nattbuss med natt. Vi ska se här. Triola Target Zeitung. Den kan vi ta. Innsbruck. Marktplats. Så. Jag vill bara vänta på att den spanar också. Där. Och så night. Och ja, vi ses i nästa episod av Let's Play OMSI. Så hej då.